Okej. Okay. Ingen vet det jag vet, en hemlighet. Vad är bra? Ja, det är bra. Någon som jag tycker om har gjort mig het. Kan jag hjälpa att jag känner det så här? Och den blick som jag fick, den sa mig allt. Visst gjorde den. Det jag vill kan jag nog få tusenfalt. Nu är det Marie.